Hejsan! Nu har jag hållit på och rensat i den bänk som jag börjar på med där. Och det beror på att jag inte har gjort det tidigare. Om man börjar rensa tidigare så har man lite mindre ogräs, alltså till storleken mindre, och då är det lite enklare. Men nu hade jag liksom inte kommit mig för och jag vill gärna plantera ut en del broccoli och blomkål som jag har i just den där bänken. Men jag måste rensa den innan. Och när man rensar så är det ju man är ju tvungen att använda händerna och nyporna när det är så att man är för sent ute och ogräsen har blivit stora. Men sen kan man också använda kultivator, och det är nog en av de bästa redskap jag har när det kommer till trädgården, måste jag säga. En kultivator är helt toppen. Och det är ju alltså en sån här. Som den här just har lite så här sågtandad kant. Och sen är det bara liksom en metallögla. Och såna här finns det av många olika slag. Och den fungerar så fantastiskt bra när man har små ogräs. Nu ser man ju att jag har lämnat kvar en hel del plantor här. Och det är för att det är vallmon och ringblommor som jag låter vara kvar. Men med kultivatorn så får man väldigt enkelt liksom arbetat runt plantor man vill ha kvar. Man bara drar så här. Och då sliter man ju av rötterna på små plantor och de torkar väldigt snabbt i solen. Så det här är toppen. Men idag har jag faktiskt tänkt rensa runt min vitlök. För min vitlök är jag väldigt nöjd med. Den är ju sådd på hösten, planterad på hösten. Men jag ska visa vad jag har den. Min vitlök befinner sig här lite som i utkanten av trädgården. Omgiven av en häck av nässlor. Borde nog skörda nässlor så fort som möjligt. Men här har jag min vitlök. Och nu ser man ju att det finns lite ogräs kvar där. Men inte så mycket, därför att jag redan har rensat i den här bänken 2 gånger. Det är bra att rensa kring sin vitlök därför att den tar ju inte upp så jättemycket plats ovan jord. Och den vill inte ha mycket konkurrens. Och nu ser man här att efter att jag hade rensat förra gången så har jag satt på lite brunnen hönsgödsel. Det här är från mitt hönshus och där finns sågspån inblandat, så att därför ser det ut så där. Men vitlök vill ha väldigt mycket näring. Och jag har bestämt mig för att få bra vitlök det här året. Så nu har jag försökt rensa. Och sen har jag också gödslat ovanpå då med brunnen hönsgödsel. Så nu ska vi se om jag får rensa det en gång till här. Så då tror jag att jag kanske inte behöver rensa fler gånger. Vitlök kan vi här uppe skörda i allmänhet i juli månad. Så det är inte jätte lång tid kvar innan jag kan börja skörda den här vitlöken. Nu har den ännu inte fått några blomskälkar. Vilket den då kommer få i något skede. Och den bryter man då av. Det är såna här, man kan kalla, alltså det kallas ibland för ormlök. För det blir som en sån här krumelurig skälk som är rund, inte platt. Så som gräslökens blad annars. Gräslökens blad är ju platta så här. Men när ormlöken kommer, det vill säga blomskälken, då kommer den här mitt i någonstans och då är den rund. Precis som den här skälken. Och den bara bryter man av sen helt enkelt därför att vitlöken ska få koncentrera sig på att bilda sin rotknöl, lök, som vi är ute efter. Och inte sätta energi på att blomma. Så det är därför man gör det.
ifall att man vill liksom ha helt egen ny vitlök och skapa sig en egen sort, så då kan man ju låta den blomma och hålla på, men det är ett flera år långt projekt. Nu ska vi bara rensa här lite, och det är inte så mycket som här finns att rensa, men som du ser så här kan jag inte använda min kultivator. Om jag hade haft lite bredare rader kanske hade jag kunnat rensa med hjälp av kultivator, men nu är det inte sådana rader, och dessutom så är det ju inte så jättemycket ogräs i det här skedet. Första gången när jag rensade var det nog rätt så mycket ogräs faktiskt. Men jag låter det här ogräset också bara ligga kvar här när jag knycker upp det. För att det är ju ändå utan rötter när jag väl har knyckt bort det, så då får det lika gärna ligga kvar här och gödsla jorden. Det som ogräs gör annars är ju att ta upp utrymme och ta upp en hel massa näring från de växter man vill ha kvar. Så därför rensar man bort det. Och sen vissa växter, speciellt då lök, också vitlök men gul lök framförallt och rödlök, så de är ju bara som små gräs i början, och då tål de inte mycket konkurrens. Ogräsen kan lätt kväva dem, och det vill man ju inte. Så därför plockar vi bort ogräs. Jag hittade här en liten planta av hundkex, och wow, den har så lång rot redan nu. De är väldigt krångliga när de etablerar sig i bänken, men inte omöjliga, alltså värre finns det ju. Men det gäller att få bort dem medan de är små, för att de har helt jättestora och starka rötter. Så den här tänker jag inte lämna kvar här på ytan, utan den här slänger jag någon annanstans. Ja, det här gick ju faktiskt ganska smärtfritt nu eftersom jag har rensat tidigare. Nu ser man ju inte att jag har rensat eftersom plantorna ligger kvar, men det är rensat. Jag är rätt så nöjd med det här faktiskt. Jag har också vattnat den här bänken. Vitlök vill ha mycket vatten också. Inte naturligtvis, den vill inte simma, men den vill ha rätt så mycket vatten. Och den vill ha mycket näring. Så att nu hoppas jag att den här vitlöken ska bli jättebra. Vi får se sen. Jag har 2 olika sorter här. Och jag har skrivit upp i mitt trädgårdshäfte vilken sort jag har var. Och jag kommer inte ihåg vad det är nu. Men man ser ju en viss skillnad ändå redan nu. Det är kanske lite svårt att se på bild. Men de som är i den här kanten är betydligt lägre än de som är i bortre kanten, och jag tror inte det beror på läge eller jord eller något sånt. Det är samma jord i hela lådan, utan jag tror det är skillnad på sorterna. Ja, de växer lite olika helt enkelt. Och just när det gäller näring, så på mina tomater ser jag väldigt tydligt skillnad på vilka plantor eller när de har börjat få näring. Därför att jag var ganska sent ute med att plantera ut mina tomater. Inte sent när det gäller väderlek, utan sent i förhållande till storleken på kruka jag hade för mina tomater. Och de börjar bli lite trötta och bleka, just för att jag helt enkelt inte var bra på att gödsla dem här under tiden de väntar på att få komma ut, och de var i väldigt små krukor, 7 cm krukor. Men nu ser man att de har fått näring. När jag la ut de här tomatplantorna
Så i gropen satte jag lite brunnen hönsgödsel. Som sagt, jag har mina egna höns. Jag har egen hönsgödsel och den har fått ligga på hög där och vila ett par år. Den gödsel som jag använde i gropen. Och det finns ju flera orsaker till det. Hönsgödsel är väldigt starkt. Det innehåller väldigt mycket kväve, men det bränner lätt rötterna, så man kan inte använda färskt gödsel. Det behöver få vila lite. Och sen för det andra så jag använder sågspån i hönshuset. Så sågspånen kommer naturligtvis finnas med i gödselhögen. Och trä binder kväve rätt så mycket. Så det är också en fördel om själva sågspånet får liksom komposteras lite. Men nu vill jag visa här hur mycket mörkare tomaterna är i toppen när de har fått växa med ordentligt med näring. Vissa exemplar är ju mer liksom där är skillnaden större än hos andra. Men här ser man till exempel vilka bleka blad. Alltså jag tycker det syns bättre i verkligheten, men bladen är ganska bleka här nere. Nu har de börjat också få lite sidoskott här som är väldigt mörka och fina. Men här uppe är de så här mörka och fina. Så man ser att den nya tillväxten har gott om näring och de växer bra. Och det här ser jag på alla mina plantor. De är inte stora än, men jag vet att det kommer att bli jättemycket tomater och det här kommer att bli en djungel innan sommaren är slut. Och sen kommer jag att tänka att hur i hela friden lät jag det bli så här. Men just nu ser det glest och uselt ut. Men det kommer bli jättefint. Ja, men man ser att det är mycket mörkare blad där upp till än där ner till. Och det här har att göra med gödsling. För att gödsla ovanpå så har jag också ett ämbar med hönsgödsel och nässlor och lite annat skräpgräs som man ska se där. Så här har jag alltså tagit, den här är kanske 15 liter. Så jag har tagit ungefär ett spadtag ganska brunnen hönsgödsel. Just i det här fallet till bevattning så gör det inget om det är färskare. Men jag har tagit av min äldsta hög. Så hönsgödsel och sen har jag slängt in några nässlor därför att de bara låg i vägen för mig. Men man kan också använda enbart nässlor och egentligen nästan vilka ogräs som helst genom att blötlägga dem och låta dem dra i vatten då tills de börjar lukta illa. Det beror lite på temperatur, men från några dagar till ett par veckor. Och sen tar man en del av det här och 10 delar vatten och späder ut det och vattnar sina plantor. Så det här kommer jag att ha för att vattna här i växthuset och kanske också där inne i mina krukor där jag har kruktomater som jag ska visa snart. Också för att påvisa skillnaden mellan vilka som har fått näring och vilka som inte har fått det. Men ett sånt här gödselvatten är ju superenkelt att laga till. Och när det gäller hönsgödsel, om du har det, så nu behöver jag ju inte vänta 2 veckor för att använda det här. Jag har blandat till det här alltså idag. Nu kommer det finnas en massa näring i det här vattnet redan nu, så att jag kunde använda av det. Nu har den vattnat idag, men jag kan ta av det här när som helst, en liten del, och jag kan också sen fylla på med vatten här. Jag måste inte hela tiden ha nytt gödsel i det för att det ska bli ett bra gödselvatten. Så gödselvatten är super enkelt att tillreda och man kan göra det i princip gratis. Sen kan man ju använda det där guldvattnet, alltså utspätt kiss då. Och det har jag använt för många av mina krukväxter där inne. Jag känner inte att jag får riktigt
sådana mängder guldvatten att jag kan vattna hela växthuset med det. För att när man gör guldvatten, om du har en sån här kanna du kan kissa i och sen spädar du ut det med 10-20 delar vatten, så då ska du använda det relativt färskt. Du ska inte låta urinen stå på burk liksom länge, därför att då omvandlas det till ammoniak och det vill du inte hälla på dina växter. Det mår de inte alls bra av. Men för att återgå till näring och inte bara vitlök utan tomater, så vill jag visa mina kruktomater. Jag har några stycken som äntligen under midsommarhelgen ska få komma ut till stugan. Och där ska de få komma i en kruka med ordentligt med näring. Och hittills har de haft alldeles för liten kruka och alldeles för lite näring. Och då ser de ut så här. Nu ser de ju inte alls superdåliga ut. Här har vi en Venus som tycks vara mogen. Oj, där åkte den. Titta! Årets första tomat! Woo! Den ska jag äta. Gott. Men alltså, de är så bleka. Nästan liksom gula. Och håll detta i minnet nu. Ska jag gå över till de som har fått en kruka med hönsgödsel på botten. Tada! Skillnaden i färg och hur robusta de här är ju liksom helt otrolig. Dessa är så fina. Så fina plantor. De har krukor på, minsta krukan är kanske 3 liter. Den här är cirka 3 liter och det är ganska sådär minimi. Kanske också där bak är typ 3 liter. Sen den här som står i ett zinkämbar har ju lite mer utrymme. Men skillnaden är alltså markant om de har fått ordentligt med näring eller inte. Så det är inte utan betydelse hur man sköter sina plantor. Här ser man också chili. Jag tror det här faktiskt var cayenne. Ja, men de är också betydligt större än de jag har i växthuset. De visar jag inte precis när vi var där nu, men det är mycket större. I det här fallet så tror jag dock att det också... Nej. Det här är inte min katt. Det här är grannens katt. Hejdå. Alltså. Nej. Hejdå. Den är ganska vänskaplig av sig. Ja, men vad var det jag höll på att säga då? Ja, chili och paprika. När det gäller chili och paprika så ser jag en stor skillnad också i jordtemperaturen. Det här gäller säkert också tomater, men jag har inte möjlighet att odla en hel massa stora tomater i kruka. Däremot kan jag ha några chilin i kruka och det har jag valt att göra i år. Jag har chiliplantor i krukor och ute i växthuset. Men i växthuset är jorden så mycket kallare och det är plantor som verkligen vill ha det varmt. Så jag ser verkligen en stor skillnad i det. Så både temperatur, vissa växter behöver bara få vara i kruka och sen alltså hos oss. Om du bor i Florida så är det ju en annan sak. Men de behöver få ha det varmt om fötterna så att säga. Och så behöver de få en hel massa näring. Ja,
så det är ju mycket det som sommaren går ut på nu. Rensa, gödsla. Men trevlig midsommar, och vi ska se vad jag kan visa nästa vecka. Det finns ju bara så mycket på gång just nu. Allting bara flödar över. Men mycket skörd har vi ju dock inte ännu. Alltså nästan ingenting faktiskt. En tomat. Sallad. Sånt. Liksom gröna blad. Det finns. Men ingenting annat ännu här hos oss. Så här pass långt uppe i norr. Men sommaren är på gång, och vi har utlovats en dag med över 20 graders temperatur här inkommande vecka. Woo! Så ingen toppenvarm sommar ännu. Men det bästa är ju kvar. Juli och augusti ligger framför oss. Hej då!